Tjena, välkommen till Övrigt Loss, den svenska ölkanalen. Idag ska jag testa en Rävens dubbel från Eskilstuna ölkultur. Jag ska läsa på för det var någon hembryggare, men det är bättre att jag läser texten där. Det är intressant, 8,5%, belgisk, 34,90. Vi kör bolaget också. Nyanserad smak, sötma, torkade fikon, pomerans, knäck, fruktkaka, aprikosnötter. Allt som de alltid säger, det skiter vi alltså. Det brukar komma bra belgare från Eskilstuna ölkultur och när den här har vunnit någon, ja, jag läser på istället. Bra belgisk öl, en signatur för Eskilstuna ölkultur. Och denna belgiska dubbel är skapad av hembryggare Rune Räven Ingman, vinnaren av Sörmländska mästerskapen 2020. Konstnär är Emine. Man kan ju säga att det är någon form av räv. Ett räv på latin. Foxus, foxus. Tråkig guldig kapsyl för den som bryr sig. Jag har Tempest Brewing. Har inget Eskilstuna ölkulturglas tyvärr. Belgare. Dubbel då, alltså som det stod. Ganska mörk för att vara en belgisk dubbel. Inte så jättetydlig belgisk doftkaraktär om man kan säga det. För det kan man, för det är ofta en speciell doft på dem. Den är inte jättepåtaglig här. Den doftar mera skön maltbas på något vis. Lite styrka kanske går att förnimma för att jag vet det. Jag vet inte. Tjena! Ja. Här ska jag tillägga så att den här kunde ha varit några grader varmare. Definitivt. Belgisk går att dricka kallt också. Den här är ganska kall. Den hade definitivt mått bra av att vara några grader varmare. Mycket trevlig belgisk smak som inte riktigt kom fram i näsan. Men kan vara med temperaturen också såklart. Skön. Kraftig belgisk stil. Jättenöjd. Men det är också vad jag förväntar mig. Om det är någon hembryggare som har gjort den är nöjd med den. Och det är Eskilstuna ölkulturs signum stil av öl. Vilket jag också instämmer med att det är. Så kan vi förvänta oss en bra öl. Den här är bra. Antiappsnittet ligger på 3,4. Rate B 3,22. Jag lägger länken här nere till den här. Jag tycker att den inte behöver skämma för sig. Jag tycker 3,4 är snålt. Om jag skulle följa det och sätta 3,5 tycker jag också är för snålt. Jag gillar belgisk stil. Manlig gubböl. Det är inte en magisk. Det är ingen femma. Det är en fyra. Kommer vi över lite? Nej. Det är nog en fyra tror jag. Den är väldigt kraftfull för att bara vara 8,5. Mm. Jätteskön smak. Men hade den klockat in på 10% hade smakerna varit rimliga. Nu är det nästan mycket för den procenten. Bra gjort helt enkelt. Vi får se. Jag kanske hinner ändra mig till 4,25 när jag ska checka in den. Men 4,25 då. Vi säger väl det. Men trevlig i alla fall. Bara handlar inga konstigheter. 35 spänn. Bra, trevligt pris och mycket smak för pengarna. Jättenice. Nu avslutar vi. 4 eller 4,25. Vi får se. Tjena. Thank you.